Så det vi nu jobbar mycket med det på myndigheten är att vi ska skapa en större enhetlighet. För det jag kan se som riksåklagare det är att det på vissa ställen åtalar man och lagför fler, men på andra ställen har vi mer att utveckla för att kunna öka lagföringen. Alltså få en större enhetlighet i hela landet. Lära av varandra där det fungerar väl och utveckla metoder för att liksom komma längre i de här olika delarna. För precis som du säger, det här är ett långsiktigt arbete. Det här är någonting som pågår år ut och år in. Så har du några konkreta exempel på vad ni gör som just kan förbättra det här arbetet? Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.